Programmet presenteras av Work System. Fredrik Fendrich, 1-1 senast mot Djurgården hemma. Hur har den egna analysen sett ut efter den matchen? Vi får ta med den poängen. Djurgården är ett starkt lag som vi gör en bra match mot. Inte mer att fundera egentligen, utan vi får gå vidare till nästa match. Det är ett tajt spelschema nu. Det var match i torsdags och match på måndag igen här. De träningarna som ni ändå har hunnit med emellan, vilket fokus har ni lagt där? Ta hand om kropparna, ta hand om huvudarna framför allt. Och sen självklart att analysera morgondagens motståndare. Så vi ska göra vårt bästa för att vinna matchen. Och just då nästa motståndare som är Elfsborg borta. Vad förväntar ni för matchbild under de 90 minuterna som vi är där? Det är en matchbild som Elfsborg vill väl säkert ha mycket boll, det vill vi också ha, så att det blir något ställningskrig där. Och den som står pall längst där ska orka och vinna matchen, tror jag. Det är matchstart måndag 19.00 och ni är givetvis träningslediga på dagen, så det är ju mycket timmar för egen uppladdning. Hur ser dagen ut hemma hos familjen Fendrich innan ni drar till Borås? Ja, jag går väl upp där någon tid på morgonen och käkar frukost runt 8.30 kanske. Ta hand om min familj, ta hand om dottern som hon skriker eller inte, det får vi se. Annars tar sambon ett jättestort ansvar där, och så att jag kan få ladda i fred med lite lugn och ro. Undvika solen så mycket som möjligt och ladda batterierna. Årets kortaste bortaresa, måndag. Green Machine ställer upp mangrant och har gått om bussar dit, och föreningen ställer också upp med egen buss. Och en sista kommentar till dem som ännu inte bestämt sig för att åka till Borås. Ja, det finns väl inget att tveka på. Det kommer bli en underhållande match, så att köp biljett, häng med i bussen, ha kul, se på bra fotboll. Fredrik, stort lycka till mot Elfsborg.